Nice, den är tillbaka. Ja, det här är min tredje hjälm jag får. Alltså, oh my god! Sidearm, Kolla här, vi kastar en granat dit. Han kommer bara explodera. Boom! Oh shit! Åh nej! Vad fan, det svänger skitdåligt! Madu! Madu! Vad håller ni på med? Både shotar jag någon härifrån där de är nu. Skadade utsatt 38. Det är lite wack. Bara på mig, Felix. Är den kvar här? Oj, Jesus! Vad många du fick. Jag sprang förbi dig ovanför. What's going on though? I do be laying here, chilling. Fan. Det här gamet är så jävla sent, du bara ser. Fy I'm running. Men. Them to death. Ja. Han sitter där. Nej. Det är gamer. Okej. Aj. Aj, aj. Brinning. Felix. Jag bara healar er. What the fuck? Nu kom in en brand. Vi håller! Kev, det var Kev! Vad tror du? Oh! Jag dog! Ja, det där var ju... Det var ju... Eller fan. Det vet jag inte. Vi tror det är den enda färgen vi inte har. Hey bro! Bro, you're cringe, bro! Live! Du kollar i huvudet lite för att rulla... What the fuck? Ska du inte hit?
Tog du inte bilen? Du tog med huvudet där. Mm, vad kan jag hämta? Vad är bra? Nej, just nu så är det saken som har en iPhone. Vad sa du? Saken som har en iPhone. För nu när vi bor i en flower forest. Kan det fan bli bra. Dodge out, tar upp din pil och bara... Va? Nej, så hade jag sönder moro! De kan vi bara... Mm. Där var den. Så jag tar den här bara, boom! Åh! Ah! Vem sköt först? Jag menar, jag satt på höger i alla fall. Han gör stor vid. Fuck you! aj! Kör, bara. Fuck! Sen vill jag bara köra på en röd. Vad händer? Aj! Jävla trickshot han gjorde! Det står bara en breaking 3, är det värt? Nej, det är inte värt. Så kolla vad jag får till. Nej. Doffer? Vad gör ni jäveln? Det är delfinen som simmar ut. Nej! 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 Han är uppe på landet! Nej! Låter vi dem sitta kvar i minecarten så slipper vi fånga dem igen sen. Vi ska... Nej! Slog du han? That's pretty dope, bro. Vi måste ju ha lådor för såhär... Don't go there, don't go there! Bitch! Och sen slimefarmen, har du sett den? Nej! Det här är coolt! Boing! Trickshot! Nej, nu är det nu! Nu är det nu! Någonting som att det inte kommer vara så mycket i det där rummet. Kom hit. Det leder vidare fort. Kolla. Åh, jävlar mycket! Ah, nu är du instängd! Ja, du har lite bil. Kolla! Ja. Gå ner! Nej, gör inte. Gör inte! Jag är död. Nej! Vi kan ju ändå kessa om det. Skitbra. Ställ dig på den här. Ställ dig på den. Det blir kul. Ställ dig på den då! Nej, men ställ dig på den.
Jag tog allt precis. Anders, här är lite green dye du kan ta. Oh. Fan. Nej. Kan du komma ut till utsidan? Jag hittar inte. Här, okej, okay, visa. Hard. Nej, som jag förstår. Jag vet inte, jag vet vad det innebär, vad man känner mig. Nej, jag upptäckte dem igår. Jag visste inte de här. Kinda true, though. Record. Nu kör vi! Nu kör vi! Nu kör vi! Nu tar vi han! Adam! Nu kör vi! Va? Jag har 0,3 megabit per sekund. Ursäkta?